Jo, jag ville... Jag ville säga förlåt. Du hade rätt. Om min stolthet. Om Peter. Du hade rätt om allt. Så vill jag fråga om du hade kunnat tänka dig att komma tillbaka. Oh, I don't mean to the restaurant. I mean to me. Jag vill inte. Jag kan inte. Vi öppnar snart. Jag får göra det jag verkligen vill göra. Kanske för första gången. Jag menar inte till restaurangen. Jag menar till mig. Oh, that I can handle. I can fit that in. Scene just to round this up. I know. Vill du, Nina, Marika, Margareta Lövander, ta Carl Frank Svensson till din äkta make och älska honom i nöd och lust? Ja. Och vill du, Carl Frank Svensson, ta Nina, Marika, Margareta Lövander till din äkta maka och älska henne i nöd och lust? Ja. Meanwhile, what happened with poor Sonia?